Hej allihopa och välkommen tillbaka till min kanal. I den här kanalen så pratar jag om saker som har med min sjukdom att göra. Ni kan kolla på fler videos som handlar om det där nere. Okej, idag så tänkte jag berätta lite om hur det gick till när jag fick min sjukdom. Och alltså fick reda på att jag hade den. Och prata lite om olika mediciner som jag har haft och vad jag har nu. Okej, så det var, vilket år var det? Jag vet inte, kanske 2006 eller något sånt. Jag var 13 och jag gick i 7:an. Och då, det var sportlov faktiskt när det hela började, vad jag minns. Då var jag iväg i fjällen med min familj. Och jag fick jättehög feber. Och jag kommer ihåg att jag sa så här: jag kommer dö. Jag bara låg och sa så i sängen för att jag bara kände mig jättesjuk. Och då trodde jag att det var influensa, men sen efter det så blev jag liksom aldrig frisk igen, utan jag fortsatte vara sjuk och mådde dåligt och hade massa olika symptom och sådär. Väldigt mycket ont i magen på vårterminen där i 7:an. Så att det slutade med att jag fick gå till Astrid Lindgrens barnsjukhus och få hjälp. Så på gastromottagningen så försökte de lista ut vad jag hade för fel på min mage. Och då fick jag faktiskt sövas ner och göra en koloskopi där de kollar in i tarmen. Och då såg de vad det var, för tydligen kunde de se ganska tydligt vad det var för fel. Och det var då att det var Crohns, vilket är liksom en inflammation i tarmen delvis. Så de fattade ganska direkt att det var det. Så stunden då de berättade det för mig så kommer jag ihåg att jag satt ner med min mamma och en doktor sa så här: du har Crohns. Och då var det liksom som att få en hink med isvatten över sig. Bara, va? Alltså man blev så här helt paralyserad, bara, nej men nu fattar jag inte. Alltså, nej, vad händer nu? Nu blev det obehagligt här. Och sen så fick jag liksom smälta det, och då tänkte jag bara, nej, jag är inte sjuk. Jag har ingen sjukdom liksom. Vad säger han för något? Men jag märkte ju att jag inte mådde bra, men jag tänkte ändå inte så mycket på att jag skulle ha en sjukdom resten av livet liksom. Det har jag fått deala med många år senare, att inse liksom, det kommer som en chock i efterhand, bara, men oj, jag har faktiskt fått en sjukdom som är kronisk, som jag ska ha resten av mitt liv. Och den där perioden när det känns som att jag hade influensa, det var liksom någonting som startade och som aldrig kommer ta slut. Alltså det kommer vara bra i perioder, men nu är det där liksom för alltid. Vad så det lite lätt, men alltså nu har jag lärt mig att leva med sjukdomen och nu är det helt okej faktiskt. Jag känner att den identifierar mig på ett sätt nu, för att den har format mig väldigt mycket som person. Gud, det låter så dramatiskt. Nej, men mer om det kommer vi till någon annan gång. Typ på vilket sätt det har gjort mig starkare och vilka fördelar det faktiskt finns med att ha en sjukdom. Men det känns som att den här videon kommer bli jättelång nu. Jag ska försöka fatta mig kort. Så när jag precis blev sjuk, då testade vi typ alla mediciner som fanns. Och det var liksom tabletter man svalde. Sen så blev jag inte bättre. Så efter ett par år med sjukdomen och ständigt ont i magen, gått ner mycket i vikt. Jag var väldigt lång och smal. Liksom för min ålder så hade jag väldigt liksom lågt BMI, eftersom att jag var så lång och så också. Och fick väldigt lite näring i mig och sådär. För det är ett resultat av sjukdomen. Och då kom räddningen när jag var 16, att då började jag med Remicade. För innan det så har jag haft stora doser av kortison, vilket jag nämnde, det var inte roligt och liksom. Jag var jättestor, alltså svullen som 17 av den. Så att den vill jag aldrig ha igen faktiskt. Och jag vill inte säga för att förstöra för någon annan på att det är mardrömsmedicin, för att den gör väldigt mycket bra också. Den kan ju bota en när man är jättedålig, men det är ju inte kul liksom. Och det kan säkert många relatera till.
Men Remicade då, ja då fick man dropp i armen. En gång i månaden började vi med. Och då fick jag vara på sjukhuset en hel dag i princip, flera timmar. Och, ja, man fick vara på sjukhuset typ en hel dag för att få Remicade i början. Och det tog ett tag liksom för att pumpas in och så. Sen när jag blev mer van så kunde jag få det på en timme. Och så har jag haft det ända tills i år. Sen jag var 16 tills 23 så har jag haft Remicade ungefär en gång i månaden, ibland var 6:e vecka. Det är väldigt ofta och det är en väldigt stark medicin, så det är ingenting läkarna vill ge om de kan hitta på andra vägar. Men inget annat har funkat för mig och de har haft rädslan att tar man bort Remicade eller trappar man ner då blir jag sjuk liksom. För det har vi märkt när vi har försökt att trappa ner lite och ta mer sällan, då blir jag på en gång sjuk igen. Så att det har varit mitt livselixir och varje gång jag har fått det så har jag fått en superkick och massa energi och blivit liksom som en ny människa. Och så i slutet på månaden så börjar man hänga som en visselblomma liksom. Så att den medicinen var jättebra tyckte jag. Den fixade upp mitt liv helt enkelt när det var som jobbigast. Ja, men det var det om Remicade. Den rekommenderar jag starkt. Eller, alltså jag rekommenderar den för dig som har varit väldigt mycket sjuk och inget annat funkar. Då kan den verkligen vara en räddning. Men nog om det, för nu har den slutat funka. Eller den slutade funka gradvis alla år liksom. Så mindre och mindre påverkan på mig. Så till slut märktes det ingenting. Så nu får jag Humira. Eller jag tar Humira själv. Nu blir den här videon så himla lång så att jag tror jag ska göra en separat video om bara Humira och typ visa hur det fungerar och så. För det är då sprutor man tar i magen eller i låret. Och det gör man själv. Och det kan jag visa i en video. Hur jag tar den och hur det känns och typ hur jag vågade göra det första gången och så. För det var ju bara ett par månader sedan jag gjorde det första gången. Men jag hoppas att ni gillade den här videon och den var säkert jätterörig. Jag känner att jag har pratat jättesnabbt för att typ hinna få med en massa och vet knappt vad jag har pratat om faktiskt. Men jag försökte få med liksom min sjukdomshistoria i stora drag och nämna lite olika mediciner. Men om ni vill veta mer om hur Remicade funkar och känns, eller Humira, eller kanske någon annan medicin som ni bara kan fråga om jag har haft, så kan jag berätta allt jag vet i kommentarsfältet eller i en video. Hej då! Jag vill tillägga en sak. Bara för att man är sjuk lång tid av sitt liv eller en lång period så betyder inte det att man har ett dåligt liv. Man har korta bra stunder eller korta dåliga stunder eller långa bra stunder eller långa dåliga stunder. Men om man tänker positivt och man har snälla och glada människor omkring sig, familj och vänner och så vidare, så är man glad liksom. Så att ni behöver inte tycka synd om mig och ni behöver inte bli för ledsna själva heller om ni kollar på den här videon och precis har fått diagnosen, för att livet rullar på och det är jättefint och vackert och underbart och kul ändå. Och såklart har man sina friska stunder och jag tycker personligen att man har desto roligare när man väl mår bra, för då bara har man energi och är sprallig och glad och bara nu lever jag.